Anders Bagge har varit gift tre gånger. Först med Laila Bagge och Sara Johansson, nu med Johanna Lind Bagge, 52. De gifte sig 25 augusti 2018. Tillsammans köpte de sitt drömboende, Rastaborgs slott, för två år sedan. Det är ett 1500 kvadratmeter stort 1600 slott på Ekerö utanför Stockholm. Där får de plats med alla sina hundar, en musikstudio och eventytor. De har dessutom ett stort garage, två sidobyggnader och en grindbyggnad. Johanna använder flera rum på godset till sina events och föreläsningar. Hon jobbar primärt med reklam och PR, men även med hudvård, skönhet och hälsa. Hon är dessutom diplomerad hundpsykolog. Istället för att resa och fara så får man skapa det hemma så det är inte bara ett slott som vi hyr utan det är mycket verksamhet. Så det kräver sin plats och det är härligt när man kan ha allt på ett och samma ställe, har hon tidigare berättat i en intervju med Expressen. Nu berättar Johanna Lindbagge vad paret ska göra till sommaren. I en intervju med After Work TV, en playkanal för seniorer, delar hon med sig av vad nästa steg i relationen med Anders ska bli. De ska göra någonting som de aldrig gjort förut. Turnera landet runt, fast med olika sällskap. Anders med ett gäng glada artister, Johanna med ett gäng glada vovvar. Sommarens planer är faktiskt att vara med hundarna, jobba, renovera och besöka Digilo. Anders ska på digilo turnén jag kör en egen turné med alla hundarna. Så gör vi, säger hon till After Work TV. digilo turnén inleds i Ronneby den 4 juli och avslutas i Göteborg 24 augusti. Totalt gör den 24 stopp i Sverige. Anders Bagge är en av de utvalda artisterna som ska vara med och uppträda.